men... Hur får man en upprättad självbild då? Berätta du. Eller ska jag berätta sen? Jag kan börja. Okej, så jag skulle säga att det har inte alltid varit så. Eller sanning, det har varit så här väldigt upp och ner. Så i början, när jag var ung, jag kände att jag hade en väldigt bra självbild. Jag hade väldigt så här... Vad menar du med att du kände att du var... Vad menar du med att du kände att du hade en bra självbild? Alltså jag menar bara så här, jag levde inte för andra. Jag levde för mig. Och det här var ju innan jag var frälst, så jag levde ju liksom för mig själv. Så här, om jag kände så gick jag liksom på det. Alltså jag gick på det jag kände, jag agerade så som jag ville, jag pratade så som jag ville, alltså jag lät inte andras tankar påverka min persona. Utan jag körde bara. Jag var väldigt såhär, jag har alltid haft det i mig, men sen det kan komma under en viss här, typ tonåren. Det var då man förträngde vissa delar av sig själv mer, för att man ville passa in, man ville liksom falla in, alltså under det här, vad säger man? Den här idealet, normerna liksom. Så då förlorade jag en del av mig själv faktiskt. Och jag, alltså jag minns ju med att jag så här, ibland kunde tänka, men jag var så mycket så här bättre förut, varför är jag inte så här för, alltså idag, förstår du? Och det var mycket av det jag kände under mina tonår, och det ledde ut att man blev väldigt så här, man blev mer ledsen som person, alltså så här, folk kunde fråga en också, du var mycket mer hype förut. Och jag minns att, och nu blir det ganska deep, men nej, det nej, men alltså jag minns typ nu när jag ser 12 år, hur gammal var jag då? Kanske 16, 5, 16 tror jag, 17, 16, 17 tror jag. Ni vet, before Jesus, man gjorde saker och man drack, man festade och allt det där. Och för mig, alltså att dricka var liksom så här, nu är jag på fester, när man drack, det var mer för att komma ut ur sin shell. Vissa säger att de dricker för att liksom ha good time och så vidare. För mig det var så här, om jag kände så här social anxiety, jag var såhär, aj det, jag ska dricka nu så att jag kan liksom komma ut ifrån min kärna. Och det var det, eller mitt skal menar jag. Och då kunde det bli så här att man var en helt annan person. Alltså man blir verkligen en helt annan person beroende på hur känslig man är, såklart. Men jag var verkligen så här att man blev lite mer hype. Och jag minns att det var en gång han bara garvar. Jag bara spill my heart out. Att bara, det gjorde mig till det. Så jag minns att det var en gång. Vi hade varit på en fest. Och sen man hade druckit ganska mycket. Och sen jag var så här med några människor. Och jag minns en person säger så här, Jesus, du borde alltid vara så här. Så jag var så här, okej. Alltså i den stunden man så här, I'm lit, förstår du? Det är så här, det är så här helt hypad. Men sen jag kom hem och det är så här, allt har lagt sig. Och jag bara, alltså den här personen menar att jag är bättre när jag är under alkoholpåverkan så här. Berusad. Så jag var så här, that's mad, alltså, så här, hur kan man säga till mig du är bättre när du liksom inte ens har kontroll över dig själv, har kontroll över ditt sinne och allt det där. Och det var ju för att jag gav en annan sida av mig själv. Och det var då jag började känna så här, okej, men jag kanske inte, alltså, jag kanske inte duger som jag är. Jag kanske är för tråkig för det här. När jag inte liksom är under berusning. Och det gjorde inte att jag drack mer eller så, utan det blev bara som en så här mechanism. När man så här, typ kände lite ångest, jag vill nog vara på fester. Och så här, ajde, låt mig bara dricka så här, låt mig bara följa liksom strömmen. För det var svårt att vara den här personen som inte gjorde det när alla andra gjorde det. Men sen det kom till en punkt att, alltså jag slutade ju festa och sånt. Och det här var innan jag ens blev frälst. Jag bestämde mig bara, nej, alltså skitsamma, nu ska jag inte dricka mer, jag ska inte festa så mycket som jag gör och allt det där. Och sen så insåg jag bara att, alltså det handlar verkligen inte om hur personer alltså känner när de träffar dig, utan det handlar om att du känner liksom att du kan vara dig själv och skiter i vad folk kommer liksom. Alltså om de tycker du är tråkig, skitsamma. Fattar du? Alltså it's not your person. För det är så här, jag vill ju också ha bra människor runt omkring mig. Om människorna inte liksom diggar den jag är på heltid, om de bara gillar en viss sida av mig, då är de inte personer som jag kan vara så nära. För låt oss se nu, vi träffas första gången idag. Och du kanske visar så här, du kanske är fett hype idag. Du kanske har varit en fett bra dag. Men det är inte så du är hela tiden. Om jag bara fastnar för den typ av Ken, jag är så här, Ken är så här, så här, så här. Och så visar du en annan sida, en annan dag. Bara så här, kanske lite mer, du har haft en lite sämre dag kanske. Så är du fett tråkig idag. Nej, det här vill jag inte vara runt omkring. Då är det så här, det är en person som inte accepterar dig för alla dina sidor. Och sådana där vänner ska man inte ha runt omkring sig. Och det var det jag kom till insikt om. Jag var så här, skitsamma, alltså, om människor inte kan acceptera mig för den jag är 100%. På dåliga dagar, bra dagar, mina chill dagar, mina tråkiga dagar, roliga dagar, då vill jag inte vara
med de personerna. Wow, that was really good. Så det är det jag typ kom till insikt om. Men det krävdes ju också att Gud fick upprätta mig. Och det var inte förrän nyligen. Alltså, än idag man brottas ju med saker. Yes. Men för mig var det faktiskt på Wow Camp. Då var det lite mer, alltså det var ju fler saker. Men det var liksom mycket det ytliga, alltså det yttre. Man fokuserade för mycket på det yttre. Så här, hur ser jag ut? Hur kommer folk uppfatta mig? Yeah. Det man visar, hur man klär sig och allt det där. Och Gud fick bara säga så här, under Wow Festival. Och så här, alltså, det är dags liksom för det att byta dig bort från det där. Let's det är go. Dags att byta upp och komma bort ifrån hur andra uppfattar dig. För alltså Gud säger ju att han har skapat oss utan fläck. Precis. Hur kan man då gå runt och säga liksom, jag är min fläck. Wow. Så ja. Wow. Det var fine. Och verkligen, man är otroligt tacksam att få höra det. Och bara just det där också med alkohol och så vidare. Många av oss kan känna igen oss, alltså. Helt ärligt, låt oss vara ärliga här. Många av oss kan känna igen oss i den platsen. Det är andligt, alltså det är exakt, andligt. Alltså, exakt. Det är inte normalt, alltså, det är inte, folk tror såhär, man dricker och bara det är lugnt, hur kör du? Men när jag är ute så här på fredagar efter kyrkan, det är ju ganska större ändå, så det är ju väldigt mycket folk och sånt. Och när jag går hem, jag är så här, alltså förut var jag en av de här. Och när man ser det från det här perspektivet, man ser nöden. Jag är så här i knas. Alltså de tror att de bara är fulla, men det är andligt. Det är du tappar kontrollen över dig själv. Alltså vem vet vad som kommer in i dig? Förstår du? Och grunden, det är bara liksom i förståelsen av vem man är. Exakt. Om du förstår att du är Gud har skapat dig av sin egen avbild. Om du förstår att Gud har skapat dig med specifika gåvor helt enkelt. Om du vet liksom att Gud har kallat dig till någonting större än dig själv helt enkelt. Exakt. Och då kan man inte se sig själv så långt nere att man behöver använda droger, alkohol, vad det än kan vara helt enkelt. Så jag tror det grundar sig väldigt mycket i förståelsen av vem man är i Gud. Ja, absolut. För Gud är skaparen. Man kan säga vem man är, för man är höger, vänster, men vem man är i Gud. För Gud är skaparen. Gud har skapat dig till låt mig formulera det rätt. Hej. Gud har skapat dig. Han har principer. Han har stadgar som du ska följa. Varför exakt. Det? För då lever du på det bästa sättet du kan leva. Många tror att friheten handlar om inte att ha lagar. Frihet är när man lever innanför principerna, ramarna Gud har lagt. Jag skapar en gitarr, en elgitarr. En av principerna jag sätter elgitarr, jag bara säger så här: spela inte den under vattnet. Det är en princip, eller hur? Uh-huh. Och du tar elgitarren, du spelar, vad kommer hända? Antingen du kommer el och vattnet går inte så bra ihop. Eller så kommer du inte att få någon ljud till. Så gitarren kommer inte att användas på det bästa sättet. Varför det? Eftersom den inte blev använd under principerna. Funktionen där. Exakt. Stadgar. 100%. Det är så sant faktiskt. Yeah. När vi pratar om självidentitet, det viktigaste ordet är ju identitet. Let's go. Vad är det rotat i? Yeah. Vet du, jag tycker det är fett kräft när folk är såhär, du vet, när man ser, jag minns att jag brukar läsa tweets förut där de sa så här: är folk som inte kan ha kul utan alkohol, alltså ni är fett såhär, porra och sånt. Och det är såhär, jag fattar vad ni menar, men det är så mycket hårdare, alltså det är så mycket hårdare att säga så. Och det går, alltså jag tror inte folk fattar hur djupt det är för folk. Istället för att säga du kan inte ha roligt utan alkohol, fråga människan varför dricker du, förstår du? Yes. För då kommer du få se en bild av dem. Alltså du får se deras bild av sig själva. Yeah. Så ha mer medlidande sanningen. För att du vet inte vad folk går igenom. Precis. Och det är lätt att anta av det man ser. Men det är så mycket djupare än så egentligen. Och jag tänkte, en sak som jag tänkte på var faktiskt här, det här med yttre. Folk fastnar ju på det yttre när man pratar om självbild. Men det handlar om hur man ser ut. Vad är det finaste med dig? De tar alltid ut såhär, de tar någonting på det vad ser man? Mitt hår. Mitt hår, mina ögon, mina läppar, jag vet vad såhär. Eller min stil, jag vet inte vad. Och jag har tänkt såhär, innan du går ut hemifrån, det sista du kollar, det är såhär, hur ser jag ut? Fattar du? Ser jag fräsch ut? Ser jag bra ut? Ser jag presentable ut och sånt. Vi fastnar verkligen på det ytliga, men vi tänker aldrig hur ska jag presentera mig själv till världen idag så att de kan se Kristus i mig. Det är så viktigt egentligen, för att det är det som räknas i slutet av dagen. När du kommer hem, man tänker ju inte såhär jag var fett fräsch idag, jag var kattigast av alla, utan man tänker, alltså vem fick jag att må bra idag? Vem kunde jag hjälpa idag? Eller det är så jag känner sen. Det är så jag tänker. Och om inte du gjorde någonting, då känns det som att just another day, förstår du? Det känns som att du inte levde i ditt syfte för dagen. För det är ju dag för dag som nåden är ny.
men vad gör du med den nåden? Och jag tänker så här, varför vi fastnar på det ytliga, yeah, är för att folk uppfattar, alltså uppfattar oss mest efter det ytliga. Mm. Typ sen när man ska ge komplimanger, de säger bara så här, ah, vad fint hår du har, vad fin stil du har. Vi har fastnat på det yttre i vår generation. Allt vi ger komplimanger på är det yttre. Det är så. Och jag vill verkligen att folk ska så här börja gå in djupare. Fattar du? Alltså så här, om du tänker någonting om en person, typ dig, om jag tänker så här, men Kenny, för att ambitiös, jag ska inte hålla det här. Jag borde säga det så att du kan, om, låt oss säga du inte såg det i dig själv. Ah, du kanske inte visste att du var ambitiös. Ah. Men när du får veta så här, men det är det här jag ser i dig. Ah. Då kanske du börjar liksom adoptera det där. Mm. Och bara, alltså sanningen, folk tycker ju jag är ambitiös. Så du måste, alltså, du måste finnas någonting inom mig, yeah, som är sant. Ah. Och någonting som, alltså i det de säger som är sant. Mm. Så fastna inte i det här med att du bara kan ge folk komplimanger när det gäller liksom det som syns. Ah. Utan när du tänker på hur de är som personer, hur, när du har någonting som du liksom vill dela med dem, som är positivt med dem, säg det till dem. För då kommer de byggas upp. Alltså det är det vi kallade sig att göra också. Församlingen, Kristusfolk, alla, alltså lärjungar, vi kallade sig att bygga upp varandra. Yeah. Men vi kommer inte bygga upp varandra med att bara liksom lägga kommentarer om hur du ser ut, din stil och så vidare. För det är förgängligt. Yes. Nakna kommer vi, och nakna kommer vi tagga. Mm. Jättebra sagt, att lägga fokuset på centralen, och centralen är alltså vem du är. Mm. För vi är så där finns typ tre. Låt oss säga, där är en cirkel i mitten, sen en cirkel utanför. För er som lyssnar på podcasten just nu, ni kanske inte kommer förstå det, men bara häng med, annars kolla på YouTube. Anyway, en cirkel i mitten, en cirkel utanför, och sen en tredje cirkel. Den längst ut är ju det yttre, och det är liksom hur man ser ut. Exakt. Och det är oftast det man får höra som komplimang. Ey, wow, vilken tröja du har idag. Ey, vad har du gjort med ditt hår? Ey, va? Vilka skor har du idag? Har du Jordan, ska du med mig? Och så har vi nästa. Vad är nästa? Nästa kan vara typ en, låt oss säga, vad man gör. Så sant. Så liksom, du är så duktig på att du är så duktig på att tala. Du är så bra på att lyssna. Du pluggar det här, du jobbar där. Då får ju mer respekt för det när man säger det här. Också. Jag skulle lägga det i det yttre. Jag skulle lägga mig i det yttre, faktiskt den där position och såna här grejer. Men sen därefter är liksom vad man är bra på att göra. Och det är också någonting väldigt bra att ge komplimang på. Men den viktigaste, och den som träffar människorna djupaste, är vilka personer är. Mm. Wow, vilken ambitiös person du är. Vilken hjälte du är. Wow, så snäll du är. Du är verkligen en snäll person. Allting baserar sig på vem personen är. Mm. Och det är där vi träffar människor som djupast, när vi ska ge komplimanger och så vidare. Så det var det du var inne på. Mm. Och I was just like, yeah, jag var bara liksom triggad. Triggad, ja. Alltså, om Jesus levde i vårt samhälle idag, jag tror inte han hade haft så många vänner. Absolut inte. Han hade en self-confidence som var det sjukaste. Jag är vägen. Jag är sanningen. Jag är. Allting bara jag är. Och jag tänker bara så, om Jesus hade levt 2022, vi hade tyckt att han hade varit, vad kallas det? Arrogant. Det var ju då. Ja, de säger att, alltså, de kallar honom för hädare. Ja. Men det är någonting vi måste hämta därifrån. Varför det? För han talade aldrig negativt om sig själv. Han säger ju, alltså, nu paraphrasen, men han säger att han vet vart han kommer ifrån och vart han är på väg. Exakt. Och det finns jättemycket som vi kan lära oss ifrån det. Men allting med Jesus handlar ju om att hans identitet var med fadern. Exakt. Alltså jag är ett med fadern, yeah, liksom. Exakt. Och allting går tillbaka till det. Yeah. Alltså din upprättelse väntar på dig, men det kommer inte komma ut, alltså, från dig själv, helt ärligt. Det är så jag har upplevt det. Jag kunde ha tvingat fram det. Affirmationer, jag vet inte vad, gör det här varje dag, säger det här till dig varje dag. Och så, alltså, det kan säkert hjälpa någon. Yeah. Men det var inte det som hjälpte mig. Mm. För mig var att inse vem min fader är. Yes, honey. Så. Din skapare, din källa, helt enkelt. För han känner dig bättre än vad du känner dig själv. Amen. Han vet vad han har för dig. Du ser inte allting som ligger framför dig, men det gör han. Varför det? För han skapade dig till just det syftet. Hänger med? Så din skapare känner dig bäst, sanning. Och en upprättad självbild börjar med att få sin identitet rotad i Gud. Ja, yeah. Att få lära känna Gud. Ja. Så sätt dig ner, lär känna Gud. Lär känna Gud, verkligen. Genom ditt ord. Ja. Yeah. Alltså, sanningen är, när jag läser Bibeln, jag lär känna mig själv också. Ja, yeah, exakt. Det är det som är grejen. Så för att uppmuntra er som kanske brottas med en dålig självbild. Yes. Ja, mitt främsta tips är ju att du ska lära känna Jesus. Yeah.
se hur Jesus skrev det. Han hade minst, men han hade mest. Men ja, alltså jag tänker alltid på att Jesus, han säger att han hade ingen viloplats. Mm. Människosonen hade ingen viloplats. Yeah. Han hade ingenting att flasha. Han hade ingenting liksom att... Alltså, han, det var så lite fokus på det materiella. Yeah. Men ändå han hade allt. Han hade livet. Han var uppståndelsen. Han var allt. Yeah. Och allting handlade om varför... Vad han levde för. Han levde för ett högre syfte. Mm. Han... var målmedveten. Alltså, ibland vi måste säga såhär, Jesus simpel. Han var målmedveten. Mm-hmm. Han var självsäker. Han var orubblig. Alltså, mm-hmm. Jesus var verkligen en klippa. För jag tänker, hur många av oss hade inte liksom varit så rubbade av allt det människor ser runt omkring oss. Precis. Men se bara på hur Jesus levde. Folk kallade honom alla typer av namn, allting. Mm. Men han levde kvar i sin identitet. För han var ett med fadern. Och lär känna Gud. Alltså lär känna Gud genom ditt ord. Mm. För det var så jag fick liksom inse vem jag är. Vad jag är kallad till. Precis. Vad jag lever för. Jag lever inte för mig själv. Jag lever inte för andra. Mm. Jag lever bara för Gud. Yeah. Och att behaga honom är mitt främsta mål. För det står till mig i Bibeln att om jag lever för att behaga människor. Yeah. Då kan man inte vara Kristus tjänare. Yeah. Det går bara inte. Så... I see you. That was really good actually. Mm. That was really good. Det är verkligen det guys. Lär känna din skapare på djupet. Mm. Alltså det är okej att bära frågor. Okej? Mm. Det var någonting jag fick lära mig och jag pratade också om det sist i föregående avsnittet. Jag var en person som bar frågor och jag började tänka liksom, ej, det är kanske något dåligt att bära frågor. Jag borde inte ifrågasätta Gud så mycket. Mm. Men jag insåg att det är just i de frågorna jag lär känna Gud på djupet. Amen. Så bär de där frågorna och ta dem till Gud. Mm. Han kommer att få uppenbara sig på nytt och du kommer att få lära känna honom djupare. Och genom att lära känna honom kommer du att få lära känna helt enkelt dig själv djupare. För om du lär känna din skapare och du vet vem du är, du kommer ha en sån enorm kärlek för dig själv. När du känner dig själv på djupet, du har den här kärleken. Du vet att Gud har planterat någonting djupt inom dig som ska levereras och som har ett större syfte helt enkelt. Mm. Vad kommer du göra då? Du kommer att behandla dig själv med självrespekt. Du kommer att behandla dig själv med vad kallas det? Self-love. Exakt. Vad heter det på svenska? Självkärlek. Självkärlek. Alltså, och tror inte att självkärlek är obibliskt. Du tror folk säger nej, jag måste förneka mig själv. Ah, nej. Alltså folk tror ju det. Okay. Alltså self-love är självvisst. Men det är inte det. Nej. Self-love. Self-love. Det beror på vilken uppfattning man har. Ja, men älska din medmänniska så som du älskar dig själv. Du Precis. Ska ju ta hand om dig själv. Exakt. Så det är fortfarande viktigt att älska dig själv. Men yeah, guys, och vad innebär det att älska sig själv? Ey, wow. Det här känns som det kommer vara ett helt annat samtalsämne. Det sparar vi till ett annat avsnitt. Ja, vi kan spara det. Men anyway, vi har spelat in i 50 minuter. Det här var det sjukaste, ja. 50! Vad har vi pratat om så mycket? Så går det när Susie är här. Tack så mycket Susanna. Jättekul att få ha med dig. Alltså det har varit otroligt. Jag har fått lära mig så otroligt mycket faktiskt från dig. Många nycklar man har fått hämta. Jag kommer att... Yeah, jag la den i the bag. Vill du avsluta? Ja, hörni, fortsätt att backa upp KD, Ken. What? Hans... Jaha, okej. Okay, så jag vet inte vad man ska kalla honom. Ena dagen man säger Ken, han blir arg. Man säger KD, han blir arg. Vad säger du? Fortsätt att backa upp honom, gilla hans videos. Support your fellow brother. Och tack för att jag fick vara här. Det var jättekul. Ni kommer se mig här igen. Ja, hon sa det. Blow this up by the way. Hörni, låt mina ord gå. Fyllelse. Thank you so much Susanna. Och för dig som har lyssnat på podcast, glöm inte att lämna en 5-star, 5-stjärna, okej? Okay? Snälla, 5-stjärna den här gången. Åtminstone 5, inte 4, 5. Anyway, för dig som har sett YouTube, glöm inte att lämna en like och en subscribe och kommentera och uppmuntra. Yeah, that's basically it. Yep. So thank you guys for watching and thank you guys for listening. Be blessed, stay safe. Gud välsigne er. Hej då. Bye. Sådär. Nämen.